Den 1 oktober 2022 börjar de nya reglerna i LAS att gälla. Vissa har kallat detta den största arbetsmarknadsreformen i modern tid. På den här kursen så kommer Vega från Allt om juridik och jag från arbetsgivarorganisationen SINF att gå igenom de viktigaste ändringarna i LAS. Ja, men precis. Och de här nya reglerna, de innebär bland annat lägre kostnader för arbetsgivarna och förbättrade turordningsregler. Och vi rekommenderar alla att titta på den här kursen just för att förbereda er för de här ändringarna som kommer.